Fredag eftermiddag i centrala Stockholm. Drottninggatan sjuder av liv. Tusentals människor rör sig längs huvudstadens kommersiella pulsåder. En bit därifrån på Adolf Fredriks kyrkogata kapas en lastbil. Ett fordon som inom ett par minuter kommer att dominera världsnyheterna. Lastbilen försvinner i hög hastighet, tar vänster på Holländargatan, fortsätter förbi Wallingatan och så vänster igen på Kammakargatan. Efter ytterligare en vänstersväng blickar den maskerade föraren ner längs Drottninggatan. Han sätter fart, men vägen spärras av två betonglejon. Lastbilen svänger då vänster på Wallingatan och gör ett nytt försök. Den här gången forcerar mannen bakom ratten ett av de alltför bräckliga betonghindren och har nu fritt körfält längs Stockholms mest berömda gågata. Klockan är 14.53 när polisen får första larmet. Lastbilen dundrar fram drygt 500 meter i hög hastighet rakt genom folkmassan. Turister, skolbarn och shoppare försöker desperat kasta sig undan fordonet. En buss som kör längs Kungsgatan undgår att träffas tack vare chaufförens hastiga inbromsning. Terrorfärden tar runt en halv minut och avslutas först när föraren rammar Åhlénshuset nära tunnelbanenedgången. Kvar på Drottninggatan, ett inferno av bråte, skadade och chockade människor och flera personer som aldrig mer vaknar till liv. Förödelsen är ohygglig. I kaoset klättrar terroristen ur förarhytten och försvinner ner i tunnelbanesystemet. Svart rök stiger mot himlen. Det är fredag eftermiddag den 7 april 2017. Ett fullbordat terrordåd i den svenska huvudstaden av ett slag vi aldrig tidigare upplevt.